god afton och välkomna till Galleri Parnevik. Det är dags för årets Palme. Ja, det är en kille man kan lita på minsann. Han har varit med i mitt program i 6 år och inte ansatt upp någon prenumeration. Här inte, här då. Han är inne på sin andra peruk, det är den här. Den första har blivit utsliten. Inifrån. Ja, det är ingen av de andra partiledarna som lyckas med det faktiskt. Men han kanske får lite konkurrens nu, äntligen av Per Ahlmark, som är också ganska slängd i debatterna. Per Ahlmark, ja. Han har en billig peruk också. Ja, jag inte vågar man investera för mycket i en folkpartiledare nu för tiden, inte. Kan ha sina problem. Olof Palme, 73 år. Det är alltså år 2000. Och för att jag ska hinna sminka mig här ungefär 50 år äldre, så ska ni få lyssna på några nyheter från år 2000 under tiden. Nyheter från TT. Vilda strejker rapporteras idag från storkommunerna Östersundsvall och Härnösandviken, där direktörerna inom LO-ägda statsföretag sittstrejkar för att få igenom sina krav på insyn på verkstadsgolvet. Björn Borg har på grund av en tvist inom tennisförbundet tvingats avgå som Davis Cup-ledare, men har istället kompenserats med posten som styrelseordförande i SAS. I en officiell kommuniké framhåller direktör Borg följande: ja, vi gjorde så här bara för att det tyckte alla, bara för att det behövs nya krafter i Davis Cup. Och för till exempel, om jag är chef för SAS får jag åka gratis till mamma och pappa, bara för att de bor i Monaco. Fängelsemuseet i Kumla invigdes idag under närvaro av Ölandshövdingen Karl den före detta Gustav, ärkebiskop Ylva Eggehorn samt justitieminister Clark Olofsson. Enligt Statens Nyheter planerar Sara Leander och Frank Sinatra en gemensam avskedsföreställning på Kungliga Operan i Stockholm i samband med sin förlovning. Och så sport. Tre Kronor förlorade idag inledningsmatchen i världsmästerskapen i ishockey med 14-4 mot Kuba. Slut från TT. Över till herr Palmes tal till nationen. Kamrater, nyårsdagen, år 2000, är en stor dag, inte bara för vår oljerike storebror Norge, utan även för jämlikheten i Norden. Det är nämligen första gången i historien som en svensk får äran att bli vicepresident i Norges förenta stater. Jag har nyligen mottagit utmärkelsen av president Harald och hans hustru Silvia, som samtidigt kungjorde sitt nya valspråk: med Sverige förr i tiden. Harald lovade också att den norska biståndshjälpen till Sverige ska ökas, vilket innebär att Stålverk 80 kan stå klart om ett fåtal år. Och
och ge tryggad sysselsättning åt 18 personer. För det är klart att arbetslösheten är hög. Ja, jag menar, fritiden har ökat. Därför att vår handel har bojkottats av vissa öst- och västländer. Bara för att jag råkat kalla USA-presidenten för imperialistpellar och Sovjetledningen för diktaturarschen. Ja, det är ett tecken på neutralitet. Och jag har svenska folket bakom mig. Långt bakom mig. Ta till exempel daghemsfrågan, som var ett stort problem på det gamla glada 70-talet. Det är idag ett minneblott. Tack vare 1989 års regeringsform direktansluts idag varje nyfödd svensk till vårt parti. Retroaktivt från januari 76. Denna reform har visserligen minskat antalet nyfödda. Men daghemsplatserna räcker till. Till sist, gott folk, god fortsättning på nya seklet. Jag ska hälsa från Lisbeth. Vi hade en trevlig nyårsafton igår, 1999. Jag tror inte jag haft så roligt sedan Gunnar Sträng avgick 1998. Ja, vi ska gå i tjänst strax, det är för att ta på den här läkarrocken. Vi ska ta pulsen på moder jord. Det är lite dåligt som ni kanske vet. Ni kanske hörde talas om Sacharov förra veckan. Tänkte, slog mig en tanke då att om man hade det här jobbet i Moskva, stod på en krog sen där och drev med Kosygin och Brezhnev, då skulle man ju hamna på mentalsjukhus. Ja, som patient alltså. Så farligt är det inte i Sverige. Möjligen kan man få någon Säpo-agent på sig. Ja, det vet ju ni här i Göteborg att Säpo har börjat att operera. På sjukhusen också, ja. Men det är rena amatörerna egentligen mot amerikanska Säpo som kallar sig för CIA, CIA. Det är nästan ett fult ord i Sverige numera. Inte ens Palme använder det, nej. Palme, han kallar CIA för trebokstavskombination. Ja, det är ju CIA som har skickat ut miljontals med dollarsedlar till länder där deras intressen börjar hotas. Ja, det är inte alltid sedlar. Det kan vara metallpengar också. Ja. Metallpengar som mellanlandar på svensk jord för att transformeras till den finska marken. Ja. Nu är det inte riktigt säkert att det jag säger här är sant. Palme säger att det inte är sant. Jag vet inte riktigt vad jag ska tro. Jag får säga som du sa på kvällsöppet här att det är väldigt, vore väldigt intressant om det vore sant. I alla fall. Ja, man kan säga att CIA har blivit en slags diktatorernas sjukkassa. Ja, generalen bör bara lyfta på luren, har direkt kontakt med CIA och säga: ja, god dag, vi har lite dåligt med förtrycket här idag. Eller, nu har jag fått Portugal besvär igen. Ja. Vi ska ta in första patienten för att se hur han mår. Och doktorn, jag mår dåligt. Säg, kan ni hjälpa mig? Jag skulle nog behöva lite stöd av CIA. För folket här i landet, de vill ha demokrati. Jag har ringt Vita huset och frågat: har du sett den där doktor Kissinger? Syns han till? Men då svarade Jerry:
Nej, han är tyvärr i ett land som jag knappast kan stava till. Och doktorn så ni skrämdes. Oh goodness gracious me! Mitt folk har röda febern. En form av allergi. Med någon slags röda fläckar på min samhällskropp, you see. Det slår bom, buddy bom, buddy bom, buddy bom, buddy bom, buddy bom, buddy bom, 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 bom. Buddy bom, buddy bom, buddy bom, buddy goodness gracious me. I Grekland fick jag sparken, på Cypern gick det ej. Nu börjar gynga marken under fötterna på mig. Jag sitter kvar i Chile, men i Spanien rör det sig. Så nu frågar jag doktorn, kan möjligen doktorn ge råd hur man botar demokrati? Snälla säg, doktor Kissinger, vet doktor Kissinger hur man ska bota min allergi? Min herre, jag kan svara. Oh goodness gracious me. Ni behöver bara gå till ITT. Jag klarat av det mesta. Jag kan trösta er med att fast om nästan var sålda så botar jag Golda och Hussein Sadat och så Arafat. Både greker och turkar och kvinnor och skurkar, de botar jag lätt. Och jag tror nog att den röda organismen i eran samhällskropp, det är en smittsam sjukdom som kommer i galopp. Jag skriver ut receptet, en check och ger ett råd. Där står bomber, det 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 goodness gracious me. Ja, tack för det. Jag ska bara hänga om en lilla pondusväst. Det är den här. Inte Pontus, pondusväst. Den har gått i arv från Gunnar Sträng till Nixon och nu är alltså Kissingers tur. Ja, det är för att det ska bli lite mer korpulent. Man drar upp en massa, drar åt här i halsen och drar upp en massa skinn från magen upp till hakan. På det här viset, så. Ja, det är ett av mina små tricks som jag har lärt mig genom årens lopp. Jag har ganska många små hyss för mig faktiskt. Till exempel direkt efter föreställningen så springer jag först av alla ut på herrtoaletten. Det är nämligen där man får höra vad folk verkligen tycker om programmet. Jag menar, de som kommer ner i logen efteråt och dunkar in i ryggen och tycker allt är bra, de vågar man ju knappast tro på. Men på muggen får man höra lite skitsnack också. Men det kan ha sina problem det där, för har man suttit där en stund så kommer alltid någon, det blir kö utanför. Så kommer någon och rycker i låset och frågar, hör du, suttit för länge, vem är det? Och då kan man inte säga, jo det är Bosse Parnevik som lyssnar på recensioner, kan man inte säga. Ja, får man hitta på någonting? Vad sa han på? Att jag hade röster inom mig, röster som Hedlunds och Elanders. Ja, de föddes på här toaletten, ja. Jag hade suttit där en kvart, kommer kille då och rycker i låset, hör du, suttit en hel kvart, vem är det? Taget. Ja, så kommer samma kille efter 10 minuter igen. Och då kan man inte skylla på Hedlund en gång till. Även om Hedlund har gjort sig känd för utsläpp av miljöfarliga gaser. Ja, då blir det så här att, hör du, satt i 25 minuter. Vem är det? Det var jag. Ja, apropå krystade övergångar. Så kanske ni har talat om splittringen inom VPK. Ja, hela vänstersidan har ju sista tiden splittrats upp i massa olika bokstäver. Små och stora bokstäver med parenteser och R och grejer.
De har till och med börjat avpolitera sina egna i ledningen. Gunnar Norberg, Västerbotten, han fick avgå. De kör med en slags tvångsuteslutning, men klart, Palme kör med tvångsanslutning, så det jämnar väl ut sig. Men om nu splittringen fortsätter inom VPK så kan det hända att partiet kommer under 4% gränsen och då blir inga kommunister alls i riksdagen. Och det är ju en katastrof. Applåder från höger. Jag menar, för oss tv-tittare som är vana att se vissa saker i rutan under remissdebatten. Vem ska vi då få se till exempel stå i talarstolen inför tomma bänkar när de andra partierna har lunch till exempel? När vänstern blott var ett parti var bokstäverna få, men de ökas genom delning i VUF och VPK. Men det blev RM här och KFML där, och det var RMF här och där var det VUF. KFMLR här och BGFK där, och det var teser här och parenteser där. Och det var skumel här och det var kumelk där, och både han var både här och både där. Det blev en jävla ordning i Hermanssons parti. När tv måste spara, då möter man små rara figurer som ska svara för underhållningen. Då hör till politiken att plocka upp bland liken repriser från antiken, The Addams Family. Inte någon färg, inte någon kul, när lika trist som det var sist, utom vid jul. 40-talsfilm, Arthur Åhlén, alternativ, SF-arkiv och Tormodén. Det är så futtigt, det är så fattigt, det är så fjuttigt, det är så torftigt, ekonomin ger magasin med Sveriges flagga. Mamma torkar disken och pappa slagga ända fram till skräms ifrån vettet av en grön krokodil. Dumma drutten väckar stackars pappa med. När man just har somnat, då är det dags för Rapport. Här har vi Rapport, väder, lek och sport kommer inom kort. Hallå, ja? Okej. Vi ska sluta strax, minns ni hur det dracks var gång det var dags för en drink med bröderna Hammond. En dry martini eller två, ett par, tre whisky eller så. Bill Riley tar bara en öl han, när David vill ta en liten till med Bill och sen köra bil därtill. Ja, de får nog lägga serien på is om spriten skulle ta slut på något vis. Fast det är klart att i söndagens repris då börjar de igen, och sen tar de in igen, och sen ännu en. Helan går hos gamla fru Hammond, och jag som trodde att engelsmän drack te. TV1 har ställt är för aktuellt, krav på kvalitet, det har tvåan med. Jo, min sann. Men det gäller blott, har vi nu förstått, schlagerfestival, annat gammalt kval, det går an. Men ett enat och starkt Europa har satsat på en kulturmanifestation. Ein Schlager für allihopa med text av Stickan Andersson. När strass och paljetter glittra, då känner Europa sig som ett enda folk. Så tjusigt fru Falk hörs fnittra på åtta språk och utan tolk. Ur ledak ur leder tiden, så skrev William Shakespeare för länge sedan en gång. Sånt trams, tacka vet jag, Sweden med Jenny, Jenny, ding, ding, dong.
Här är TV-nytt god kväll. Det var allt för i afton. Jag var en Svensson. Labba dabba dabba dabba. Hör en enkel modfältsång. Slippa vinka glatt varenda gång man går ut på en balkong. Om jag var en Svensson. Tjabbe dabbe tjabbe. Hade jag sen München 72 kunnat sova hos min flickbekant utan sällskap av någon adjutant. Nu har vi gift oss fast vi bra mycket hellre hade velat sammanbo. Och dessutom så krävs av min livskamrat en liten prins i mars. Men ska man bli farsa får man jobba hårt och gno. Så hon får inte vara sommarlat. Om jag var en Svensson. Labbedabbo inte PR-man för Sveriges industri. Slippa klippa tunnelbaneband. Gå omkring och skaka hand. Blä! Låtsas att man lyssnar. Bla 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 bla. Mycket intressant. Men jag har kassett med batteri och öronpropp med Svensktopps låtar i. Nu har de bröllopsglas och bröllopsmedaljer, bröllopstallrik av porslin. För det kan bli en dyrbar antikvitet. Man hade sluppit den perversa kommersen, sluppit hela hysterin. Om man inte varit majestät. Tänk att få klia sig i örat. Labba dabba dabba klia där det verkligen behövs. Tänk att peta kran emellanåt utan att de tar en plåt. Klick, stava som jag ville. Tjabbe dabbe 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 kunna strejka om jag vill. Det är nog ett besvär, men hellre det än stämplas på kuvert. Jag skulle rösta, välja yrke och slippa bli staty och vara byst. Älska Silvia Svensson och kanske få små ungar utan namn med romerska siffror, etta, två eller kryss. Tror nog vi kan räkna dem ändå. Ja, så där kan det gå. Som ni ser har jag börjat kylstarta lite grann med sminkningen inför nästa gubbe. Jag måste nämligen bli vacker. Det ska bli Sven-Bertil Tåb. Ja, går ett sus genom damerna kanske. Ja. Frågan är hur man ska lägga upp det här. Ja, kanske damerna vill veta hur man lägger upp Sven-Bertil Tåb. Det kanske var intressant. Jag tänkte börja med lite maskläggningsdemonstration. Sedan tillkommer då lite röst, gester och plastik. Och till sist något karaktärsdrag. I det här fallet har vi fastnat för tankspriddheten. Får lite musik under arbetet. Musik.
så sminka vi så småningom en man i sina bästa år. Ett av de unga lejon som har gått i pappas spår. Två gropar har vi båda två för flickorna att falla i. Men hans är lite större så de får vi fylla i. Tycker ni att näsan är för bred, novellan, då kan vi ändra det. Lite här, lite där, lite till och ett, två, tre, så blir det en smalare. Litet väck, några streck, lite till. Frisyren faller vackert den, men han slapp betala något. Men min peruk 700 spänn, ja det kostar att vara flott. Hans tänder lyser vitt och brett och mina två var allt för små. Så jag fick skaffa större bett och måla utanpå. Tycker du det här tar tid min vän, novellan, vi skippar ögonen. En sån tur att de här hör till hans garderob. Se där Sven bär till tåg. Jag var en ung caballero, jag levde i Rio de Janeiro. Jag levde för kärlek och solsken och sång, för kärlek och solsken och sång. Bing bong, da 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 da. För kärlek och solsken och sång, bing bong. När jag var en ung caballero, fanns varken teknik eller stereo. Jag lärde av Evert som liten en gång hur man gör så det låter som sång. Bing pong, man får ta i dalla på vissa ställen och viska dalla någon gång. Bing pong, så här ställer jag mig med bena, det andra strax bakom det ena. Sen byter jag kvickt och så ger då min sång en bild av ett lejon på språng. Bing pong, för är man karl ska man hålla fram det man har att visa i kärlek och solsken och sång. Bing pong. Så återstår hans tankspriddhet att drabba text och melodi. En egenskap som gjorts konkret med hjälp av Ulf Björlin. Ja, han står för spel, jag står för sång. Hej vilka lustiga bröder. Vi sålt våra visor från nöjets estrader. Och Gud må förlåta om somliga rader faller bort när i kvällen den sena vi slåss med en smäktande vals. Körre, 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 har redan slagit ut på hängen sitt kaffe med kron. När han ville dansa tango, mamman, värdinnan, hon som dök blåögd och brun med små, små fjun på sina förvika ben. Hon sitter i ett fönster, vinkar åt en karl. I natt ska du vara min gäst.
blir bara värre med åren. Det där som hörs från min stugujemak. Men bädden vänjer sig vid solola. La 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 la. Och kärlek och solsken och sånt. Tack för det. Och det är mycket populär person där verkligen. Vad sa du? Mira. Mira. Har inte fått nog än? Man får inte mycket för pengarna nu för tiden. Jaha, vad har vi glömt för någon gubbe? Mycket. Mycket gubbe. Ja. Gernandt. Förvärlig rolle Gernandt. Ja. Ja, vilket ska vi... Jan Malmsjö, det var ju 66. Ja. Ja, vad ska vi ta? Ska vi ta... Ja, vi kanske skulle prova det. Förväxling i roll i Gernandt, det var ett gammalt nummer. Som jag gjorde... Ja, några år sedan. Jo. Det var så att Rolle och Gernandt var på krogen och hade fest. Och det slutade med att de, ja, jag ska inte säga vad, de drack nog inget särskilt, men de bytte biljetter i alla fall av en anledning. Så att Rolle hamnade på hästtävlingar och Gernandt hamnade på ishockey. Ja. Och Rolle Stoltz känner ju till, mannen som uppfann slow motion. Han visste ju ingenting om hästar, så att det blev så här då att... Jag skulle tro att felet med de svenska kusarna idag är att de åker för lite skridskor. Och kanske har lite för hög svansföring. Jag skulle tro att kusens taktik i den här situationen gick ut på att få motståndarna ur balans och försöka skaka av sig honom med ett nedsläpp i vattengraven. Så ryttan åkte av på 2 minuter, men jag tycker nog det var lite synd om ho. Eller om det är hene det. Det är svårt att se skillnad i den här positionen. För med det så missar han sina chanser att få den placering som man hade skulle kunna vela ha fått gjort haft. Ja. Och Gernandt på ishockey. Och in på banan kommer nummer 13 Virus. Ett fullblod från AIK. Från AIK och Brynäs-stallet. En härligt musklad spelare. En spelare som hittills är felfri. Han forcerar blå linje med ett flott sprang och strålande klubbföring. Ett charmant ekipage. På detta oerhört svåra underlag. Han går vidare mot andra hindret som består av 2 ryska spelare med 3 meters mellanrum. Ett oerhört svårpasserat dubbelhinder som han klarar. Men dubbelhindret vänder och jagar Virus på planket. Och där får ett nedslag. Men Virus vänder också. Och han är faktiskt ännu snyggare i profil. Denne ryktbara spelare från AIK och Brynäs, som är framme vid sista hindret
den ryske målvakten som han river. Ajajaj! Tack för det. Jo, vi har ett annat extranummer också. Men där, ja just det, darling, ska vi ta. Då kommer Gernat en gång till, men det kanske inte gör. Är det nämligen så att min fru, hon har lite svårt med de här gubbarna här hemma. Det händer att journalister ibland frågar henne hur känns det att vara gift med den där Bosse Parnevik och har en massa gubbar och så vidare. Schysst, säger du, ja. Ja, ja, men jag ska säga, brukar säga att ja, hon ska inte klaga, minsann. Nej. Jag tänkte vilket omväxlande liv hon har. Härom kvällen gick hon till sängs med Torbjörn Fälldin för första gången. Fast då klagade hon. Jag menar, hon klagar på att jag bara låter som han. Kan vi inte träna in allting heller? Han har missförstått det där med kärnkraften också lite grann. Men... men å andra sidan så kan hon ju vakna med andra trevliga personer som, ja, ryttmästare Gernand som säger god morgon darling! Vädret är charmant och natten är hittills felfri. Föreligger några hinder för en morgonritt? Hon tvekar och vänder. Aj, aj, aj. Det blir tre prickar för vägran. Jaha, tänk om vi är ute och festar så här på krogen som ni är då. Kan det ända att vi drabbas av huvudvärk morgonen efter? Ja, då gäller det att få hjälp. Vi kallar på vår husläkare Bengt Bedrup, som är specialist på hjärngymnastik. Och han botar huvudvärken med att säga god morgon. Vi ska börja med att gnugga geniknölarna. Och gnugga och gnugga. Så tar vi en lätt tankegång på stället. Och tänk framåt och tänk tillbaka. Och fram och tillbaka. Och så fattar vi långsamt. Och så ökar vi takten. Lätta tankesprång. Och tänk och tänk och tänk. Inte för bråttom. Vänta på dem som tänker efter. Och så avslutar vi tankeverksamheten för idag. Men känns riktigt dumma. Ja, vad gör vi mera? Jo, vi grälar ibland också. Det kan gälla pengar eller inköp av onödiga kläder som nattlinne till exempel. Ja. Då kallar jag på min vän finansministern och fastighetsägaren som säger ärade hustru, komma och påstå att ditt nattlinne är deduktabelt. Det vill säga går att dra av. En ren och skär negligé som måste betraktas som alltför genomskinlig. Så ditt anslagsäskande om nattlinne kan han inte sanktionera.
Vi har andra fasadförbättringar som måste prioriteras. Ja, härom kvällen var jag barnvakt. Tänk, mina barn, de har inte glömt det här med Miss och Mojje än. Och farbror Egon, ni vet, när man ska vara barnvakt ska man farbror Egon och säga tjong i medaljongen, nu rullar vi igång. Tjong i körn och möjan, nu ska vi byta blöja. Tjong i svenska flottan, sånt där ska vara i pottan. Tjong i Miss och Mojjen, där har vi den, ja. Är det mer på väg ner fram med vaselin? Tjong i Ria Wägner och tjong i Sten Previn. Tjong i marängen, nu åker du i sängen. Ja, tack för det. Ja. Tack, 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 tack. Ibland så kan det hända att man inte kan somna själv heller. När man har lagt barna. Har ni några tips att ge hur man ska somna in förresten på kvällen? Tjong i medaljongen, ja, kan man säga. Ja. Några andra metoder? Beppe Valgus, ja. Jag har sett programmet förut. Ja. Ja, vi brukar kalla på experter. Det finns en väldigt bra metod att säga godnatt till sina kroppsdelar en och en i taget och slappna hela kroppen av så småningom. Så. Men det ska vara förstås under närvaro, under överinseende kan man säga, av godnattexpertis. Hör du, Bena? Tack för det, du. Slappna av och så gott. Och magen. Sluta bubbla, du. Vadå? Är det korv på gång? Med levern. Ledsen levern. Har ett jobbigt dag. Och får ledigt imorgon, du. Ända till lunchen. Och hjärtat. Godnatt, hjärtat. Hallå? Är det så jag menar, du? Att jag skulle lägga av och sådär. Men jag ska ta ett lugnt bara och banka på någon gång ibland. Hej då.